CP-koncept, CP-koncept. Vill du trycka och smisa ditt företagsnamn, då är det mig ni anlitar ibland. Och det började med att han är Lollen Järnlund kommer in på kontoret och så säger han så här: hallå Cornelius. Och då satt jag och pratade med Skanska. Hade en stor grej på gång med en spettekaka som vi skulle trycka en logotyp på. Och var på väg att stå och köpa 10 spettekakor, så så bjuder jag på den 11:e. Och då kommer Lollen in och säger: du måste prata med varandra du och jag. Så sa han: du har inte sålt så mycket Cornelius för sista tiden. Så jag har innovativa idéer. Så jag trycker på fläskkotlett med logotypen i socker på fläskkotlett. Jag stickte fläskkotlett. Så blir det en logga där, tänkte jag. Sådana grejer, det är ju inte så lätt. Det tar många år att arbeta in. Och det är lågkonjunktur, så jag, det är lite för oss andra, det är det för... Och jag sa till Lollen, då går vi ut och gör upp, du och jag, med nävarna, så ser vi. Och den som klarar sig, den som står upp, där han får bli ekonomiansvarig på PL-flipper. Är du inte klok, sa han. Och en grej till, sa han till mig, du låter full när du pratar. Full när jag pratar, så jag kan inte hjälpa dig. Men pappa är från Holland förresten, sa jag, du kan inte hjälpa detta, du rummar inte på det, så han. Och på den vägen är det. Sen packade jag en låda och så fick jag dra. Men jag ska ta de jävlarna, det säger jag bara, va. Jag säger det. Klipper koncept, va, som de heter. De ska få äta bajs, alltså. Jag säger det. Och jag ska sitta där på tronen och ta över från den jävla lysekilsbonden. Eller vad fan han nu heter. Den här skalliga lille sköjan här. Åh, jag blir alldeles tema när jag tänker på detta.